Det är tisdagen 12 juni, det är två år, 2012. Vi har en form av come från gårdagens VVDC med Apple våran livesändning. Men det un undgår inte en vecka med. Slashout.se, din machete i med mig Tommy Putzemski och Jesper Söderlund på den eller den sidan av mig. Nu i HD Jesper. Ja, det, det satt långt inne. Vi har ju snackat lite om hur man skulle kunna ta den här showen till HD-formatet för de som väljer att följa oss på ja, via video på i efterhand. Vi har ju varit fast i det gamla 4.3-formatet... Oj! Hur går det för dig? Ja det, det gick bra, men det gick sämre. Massa vatten på bordet där. Men prata alltså. på du så torkar jag så länge jag Ja, det är helt okej. Uh, nej, det slog mig faktiskt att visst, det är svårt att få in uh, att För det första hade vi problem med att en, en väldigt bred bild kan bli lite svårt om man sitter och följer showen uh, på live.slashat.se att det blir lite för lite plats över till chatten. Uh, men så har vi också insett att nu är ju sidan responsiv. Vilket betyder att um, den går faktiskt att anpassa sig till en, en hyfsad look oavsett storlek på skärmen. Sen så är det ju faktiskt så att de flesta av er som lyssnar live numera hänger i live-chatten via irc.slashat.se och då kan man göra lite som man vill. Och, um, sen var det lite mer av en teknisk utmaning vi ville försöka fixa och få ut det i lite bättre kvalitet. Och att få plats med två stycken rutor, video på oss här, det var ju inga konstigheter. Det är lite mindre plats för grafik men vi har packat ihop det och snyggat till det lite också så att det är tydligt vad vi håller på med. Och vem som är vem och vårat Twitter-alias har vi fått här under till också om man vill hitta oss de andra dagarna i veckan. Och är det så att man lyssnar på oss mestadels i podcast-ljudformatet via till exempel iTunes eller RSS-fiden, ta en titt på slashat.tv och se hur det ser ut om inte annat. Tycker. Har du torkat upp? Ja, det gick lite så där gick det faktiskt. Här. Men jag tror att jag har allting under kontroll på min sida. Det en, en min, min ljuddämpning fick agera papper där och torka upp lite data, lite vatten som börjar rinna in under Macminin minin. Var lite orolig där. Den ja. det hoppet där den tål Ja, <laughs> de säger det. Men nu tror jag att jag har en, en lösning säker nog för show. Eh, nu tänker så här, var, varför klippte de inte bort detta? Vad är detta för äh, det för show är det lite av våran grej. Vi gör allting i en stöt. Vi klipper inte för något, utan vi kör igenom allting som sig bör. Anledningen till det är att ett, man är lite mer on edge och man, det blir för mycket editering annars. Vi jobbar inte så du och jag. Ja, det är ett sätt att säga att, att säga att vi är lite lata. Vi känner att det är, det är väldigt mycket jobb om man ska in och, och klippa lite. Och då känner vi hellre att... åh, äh, hell, det är en podcast. Vi lajar tills, tills folk har glömt när vi har gjort vissa misstag och sånt där. Och så länge inte feeden fullständigt kraschar så tycker vi att vi kan komma undan med det. Precis och en av sakerna som vi strävar mot är att göra showen lite bättre eh, och vi har haft, Vi har ett mickproblem i det att Jespers mick är sönder på sin sida. Så ibland så får vi lite onödiga problem just med det. Så från och med förra veckan då, så drog vi igång en liten doneringsdrive att köpa nya mickar. Eh, vill ni ha de tekniska specifikationerna så gav vi de förra veckan vad det är för mick modeller och allting som vi vill köpa. Eh, och det här har många tagit fasta på. Samtliga män för övrigt ser jag här i min lilla lista. Eh, så jag kommer att läsa upp lite namn som har donerat under veckan som har donerat inte den här återkommande donationen utan en rejäl stöt med pengar. Det är Johan, Torsten, Adam, Martin, Fredrik, Jörgen, Christian Mats, Niklas och Daniel. Totalt har de donerat 11 000, Nej, jag skojar bara, 980 kronor har de här goa gubbarna slängt in på vårat donationskonto på slashat.se snedstreck donera tackar hjärtligast killar får jag säga då. Jag vill vara åt båda hållen. Det heter något speciellt, något fint ord. Skitsamma, jag glömde på vad det heter. Men i alla fall, tack för donationerna. Vi kör en vecka till med oss här lite mer fokuserad don donering just för de här mickarna skulle Jag tror totalkostnaden var väl runt omkring fyra och ett halvt, femtusen, va? Jag har inte siffran här, men eh, vi börjar närma oss i alla fall. Mm. Så att däromkring, säg 5000 och det som inte chippas in det går ur våra egna fickor. Men det, det känns schysst för er som känner att ah, men slashat ändå. Det är varje vecka i 168, 9 veckor någon liten peng ska grabbarna få och köpa nya mickar för. Så tack till er speciellt den här veckan och så får vi se ifall listan utökas till nästa vecka med donatörer. Så nog om det. Lite pollar på det kanske. Ja, innan vi går på polen kanske vi bara ska hälsa välkomna nya lyssnare som kanske har ramlat in här från vårt Apple Keynote live-event från igår här. Och har man inte förstått vad Slashat handlar om så är det helt enkelt att vi rapporterar senaste veckans nyheter som vi tycker är intressanta inom teknik, data, webb, mobiler, prylar. Film och TV det har ju kanske varit något eftersatt men där har ju i alla fall jag och båda oss, våra vägnar, eh, lovat en eh, liten special på det området. Vi ska bara hitta ett schysst format för det. Men en helt normal Svensson-snitt-slushat över de här 169 avsnitten är helt enkelt redovisning av nya och intressanta nyheter inom eh, teknikvärlden. Mm -hmm. Eller ja, lite, lite gamla nyheter i det att det är förra veckans egentligen nyheter som vi redovisar. Förra veckans låt fel. Senaste veckans så låter Stas. det verkligen upp till now för er, För vi har ju haft sådana vi hittar något ämne någon minut innan sändning och då kastar du det på dina show notes och ja, kastar om helt enkelt och bara öser in det senaste för mer senare än så blir det ju inte. <laughs> och nu själv, jag tror att ni lyssnar på oss, kom till saken, vi vill höra första nyheten. Vi behöver några minuter innan här för att gå igenom lite personalia. Till exempel Pollan i ska vi gå igenom också va? Mm, och här har ju du faktiskt i förra veckans show lovat att redovisa veckans eller förra veckans poll mest för att jag tycker att den, det är en tang twister som heter duga. Ja, jag ska jag ska försöka få igenom detta på ett vettigt sätt. Det är nämligen som så här förra veckan så frågade jag mest, men vi då i min och Jespers konstellation. Är du en switcher? Då pratar vi inte om kön utan vi pratar alltså om mobiltelefoner och framförallt mobiltelefonplattformar. Eh, ni fick blandade alternativ så jag läser dem som de kommer så får jag förklara efterhand då. Och vi sa också för er som har switchat flera gånger så, här så är det den sista switchen som vi räknar. Eh, vinnare <coughs> i det avseendet så var det nej, alltså att man inte är en switcher på 68 Sen så på andra plats så kommer jag att man har gått från iPhone till Android. Det var 13 Eller eller andra plats med ja från Android till iPhone och även det på 13 Så man kan se att 26 av er har antingen hoppat från iPhone till Android eller från Android till iPhone och gjort den svängen. På tredje plats då med 3 så har vi från Windows Phone till iPhone. Uh, och vidare neråt då ja från iPhone till Windows Phone på 2%. Uh, sen har vi ja från Android till Windows Phone på 1%. Uh, och uh, ja, 0% står det här och det är för att vi har decimaler som vi inte visar. Men det är två röster. Två personer har alltså gått från Windows Phone till Android. Um, det är svårt att få grepp om sådana här siffror när man bara säger dem, så att jag rekommenderar att gå till slashat.se och se i pollarkivet där så kan ni få se dem. Eller, ja som de är på riktigt. Uh, och ja, Intressanta siffror faktiskt. Det är riktigt, riktigt intressant att se att, um, att iPhone, det är lika många i vår undersökning som går från iPhone till Android som Android till iPhone Jesper. Det är lite intressant va? Ja, det är det faktiskt och ska man se till vad slutresultatet av det här blir så, så tar ju de egentligen ut varandra. De har liksom bara en grupp människor på varje sida linjen som har gått och bytt sida på linjen. Och tar man då de här, de är 13%, <coughs> 13 var. Slår upp de 26 plus 68, de står alltså för... Eh, långt över 90, det är nästan allihop som antingen inte har switchat eller som har bytt från iPhone till Android eller tvärtom. Man då, det händer ganska så lite med omfördelningen utav mobila plattformar just nu. Mm. Ja, det, det. och det är kanske det som är det mest intressanta i, i, i undersökningen som du säger att 68% stannar. Man, man väljer en plattform sen så skiter man i allt snack om fragmentering hos Android och inlåsthet hos iPhone. Don't care. Liksom. Jag är nöjd och då byter jag inte. Jag tror det faktiskt många, många fler skulle vara switchers. Jesper. Det trodde väl jag också tror jag. Frågan är hur, hur är, man, är man? en switcher för alltid? Nja. Mm. Alltså... Val, valde du ja från iPhone till Android? Japp, uh, yep, det gjorde jag. All right. För jag ansåg att Iphone var väl min första smartphone, eller det var de första de här tre alternativen. Och, så att, ja, och nu kör ju Android och det lär jag, jag vill inte lä lämna. Så att jag, jag är ju en switcher i avseendet. Mm, all right. ja, jag har ju kryssat i nej, jag har ju hållit mig till iPhone eh, som, som min plattform. Sen har jag ju självklart recenserat både Windows phones och Android telefoner men jag antar att det är min personliga preferens eh, som har gällt och då är jag ju faktiskt ingen switcher. Mm -hmm. Ska vi snabbt gå vidare till veckans boll? Tycker jag. Mm. Och då har vi dammat av en poll från cirka två år tillbaka, till och med den 20 juli 2010. Vi gillar ju att återanvända lite äldre pollar för att se om någonting har hänt i, i de här siffrorna under de här åren som har gått. Frågan vi ställde oss då var Vilka operativsystem har du på dina datorer? Och i det här fallet så har ni möjlighet att välja flera alternativ om ni är så att ni har flera datorer med flera olika operativsystem. Vi har dammat av exakt samma svarslista men även uppdaterat de alternativen som, som krävde en uppdatering. Valen ni har är Windows 7, Windows Vista, Windows XP eller äldre, Mac OS 10.7, Lion, OS 10.6, Snow Leopard, OS 10.5, Leopard eller äldre. Sen har vi Ubuntu, Debian, Fedora, Linux, Chrome OS och övrigt. Vi vill inte gå ner på allt för djup detalj för då, kan vi, då har vi världens lista här sen och vi känner att det här, det här bör ju täcka upp en 95-100% av våra lyssnare hoppas jag. Mm. Och sen ska vi också nämna att någon kanske frågar med Windows 8 då? Nej, det tar vi inte med för att det är inte släppt än, har vi bestämt oss för, USB, va? Ja, det var också sammanledning till att vi höll Mountain Lion utanför det här. Exakt för att de är inte släppta officiellt och ja, de är inte släppta. Så enkelt är det. De, de finns under. inte som konsument OS ännu helt enkelt. Precis i mun. Och, och kom ihåg att ni får välja flera alternativ. Och är det nu så att ni har Windows 8 eller Mountain Lion, då får ni välja övrigt i det här avseendet. Så enkelt är det. Svårare än så är inte livet ibland. Det ska det är bli lite grym... hardcore att köra ja. utvecklarbetor på på, på sin, sina liksom jag vet inte. Personliga datorer. Live-dator om vi ska kalla det. det gjorde jag faktiskt när Windows 7 betan var ute. Jag körde Rc'n. Alltså säkert från, vad var det? Augusti den släpptes till, eh, det var maj, som skarpa release gick ut. Just för att den, den var så stabil faktiskt. Både på jobbet och privat. Men det var många år sedan. Jag körde i och för sig Mountain Line också på min huvuddator, men... gick tillbaka, så jag kommer inte ihåg varför. Men jag brukar alltid göra en backup så jag kan eh, återgå sådär. Men det är mest för att jag, jag vill plåga mig själv lite med att leva beta. Jag kör ju iOS, iOS 6-betan på iPhone nu, får se hur länge det håller. Lite sadomasochisten i det helt enkelt. Precis. Jesse ska ska vi skutta på show då eller? Ja, det, vi är för långsamma så att det är väl hög tid att vi drar igång. Och vi får nästan ta börja med att redovisa lite vad som presenterades på Apples Keynote från World Wide Developer Conference 2012 som gick av stapeln igår. Det är ju faktiskt möjligt att några lyssnare inte följde oss live, eller kanske till och med har levt under en sten de senaste 24 timmarna. Och då är det ju bra att vi har samlat på oss lite uppgifter. Jag ska inte gå ner på jättedjup detalj, är man intresserad så vet man förmodligen det mesta. Och blir man intresserad av det jag säger så finns det väldigt mycket att läsa om det här på nätet. Och man kan även se hela keynoten i fin Brandspanking-HD från apple.com. Nere i hörnet finns den att följa. Det var ett, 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 en lång keynote, ovanligt lång, den klockade in på ungefär två timmar och det presenterades en hel del produkter och tjänster. Där de bland annat uppgraderade både Macbook Air 11 tum och 13 tum, de blev både snabbare och billigare. De kostar nu från 9, ja, knappt 10 000 för 11 tummar och knappt 12 000 från 13 tumman Även Macbook Pro fick ungefär samma uppgradering. Lite snabbare och lite billigare, både 13 och 15 tummar Ligger nu på knappt 12 000 för den 13-tummaren och från knappt 18 000 för 15-tummaren. Och sen så petade de in en helt ny sorts vad de kallar Next Generation Macbook Pro. Som inte heter Next Gen um, Macbook Pro och heter inte heller Mac, Macbook Pro Retina. Även om det är den stora killer-featuren. Det är en helt enkelt en Macbook Pro 15 tum som är lite tunnare. Eh, proppad med prestanda, än, eh, en skärm med dubbelt så hög upplösning som den andra 15 tummaren de säljer. Och eh, här skulle jag egentligen vilja gå in på en debatt om att Apple börjar tappa lite greppet om hur de döper produkter genom att egentligen inte döpa produkten. För den här heter bara Macbook Pro. Precis som iPaden. iPad 3 heter bara. New iPad, eller iPad. Men det är en diskussion för någon annan gång. Vad alla de här datorerna har gemensamt är att de har fått Ivy Bridge-processorer och USB 3. Och sen finns det en, lite små uppdateringar vad gäller minnes och batterier och lagring och Thunderbolt-portar och MagSafe som uppdateras. Men det finns att läsa på hos Apple. Mac Pro nämndes inte under väntet, men det finns väldigt många där ute som är intresserade av att se vad som händer med den här två år gamla datorn. Den fick sig en liten uppdatering, knappt värd att nämna ens på sajten. Det är inte ens omedelbart uppenbart att den har uppdaterats. Men Apple har konfronterats med frågan varför den inte har fått en bättre uppgradering och de har faktiskt sagt att det kommer en större uppgradering för just den senare i nästa år. Så man får nog hålla goda med det som finns just nu. iMac förväntades få en uppdatering men fick det inte alls. Även den kommer att få en uppgradering i samband med Mac Pro-uppdateringen lite längre fram. Mac var lämnades helt orörd. OS 10.8 Mountain Lion har ju faktiskt sneak peak visats redan i vintras här. Men nu presenterades den då officiellt med en mängd nya funktioner som både den och nya iOS 6 kommer få gemensamt. De ska snacka mer och bättre över iCloud och den här kommer alltså säljas inom en månad. till, I Sverige vet vi inte exakt pris men cirka 150 kronor kommer en upgrade från Lion kosta. Och såklart, iOS 6 presenterades. Över 200 nyheter. De valde ju i vanlig ordning att ta fram bara ett par av de roligaste funktionerna. De uppgraderar Siri, den kan göra lite mer saker. Likt Twitter-integrationen så kommer även Facebook finnas inbakat systemwide i plattformen. Du kommer få ett do not disturb-mode som låter dig fimpa notifikationer. Antingen manuellt eller så kan du ställa in den på tid, att den inte stör dig på nätterna och sånt här. Alla butikerna, App Store, och iTunes Store och iBooks Store har fått sig ett uppgraderat gränssnitt, ser lite mer upppiffat ut. Och sen den här lilla show-off-funktionen, kartappen, som helt enkelt ersätter deras Google Maps-powered... vad heter det? drivna kartapplikation. Nu kör de en egen variant och den körs tillsammans med TomTom. -tom. Det är TomTom -tom som står bakom kartorna. Men de har även sin FlyOver-funktion där man kan titta runt i 3D med rätt fräck... fräck rätt bra upplösning faktiskt. Det är samma teknik som Hitta.se använde här för, för en tid sedan. Nu är den funktionen borta. Men upplösningen på de här bilderna i 3D är betydligt bättre nu och det är faktiskt riktigt fräckt även om jag ser vissa prestandaproblem även på 4S idag. Så att där ska de nog fila lite till. Sen, eh, iTunes, eh, iPhoto, Aperture och Final Cut Pro är programvaror som får, får sin uppdatering och eh, i första hand är med eh, Retina-stöd för att funka på Macbook Pro. Men alla program som finns för, för Macarna till exempel kommer att behöva uppdateras för att stödja den här nya högupplösta skärmen på... Nu ska vi se om jag kommer ihåg upplösningen Tommy, är på 2880 x 1800 pixlar på en 15-tums skärm. Gott och väl om utrymme. En pryl de inte nämnde, men som eh, faktiskt är en ny Airport Express. Det var lite rykten om det, det var inget de pratade om där, men på Apples sida så ser man nu att eh, Airport Express ser ut som en, en vit Apple TV. Och eh, den har fått en del uppgraderingar vad gäller, du kan köra på 5 GHz-bandet, du har fått en eh, Ethernet-port på baksidan. Eh, går dock inte att sticka rätt in i stickkontakten som förr, utan nu är den sladdansluten. Kanske enklare att placera den, vad vet jag. Och där någonstans, Tommy, så har vi en, en hyfsat generell sammanfattning av vad som hände under det två timmar långa eventet med förvånansvärt mycket reklamfilm, vill jag påstå. Det var långa, utdragna videofilmer där allt från Ives som sitter och är sådär härligt mysig med sina prylar till att förklara hur, hur handikappade barn har stor nytta av deras produkter och sånt där. Spontant, vad kände du om gårdagens event? Um, Imponerade det ju speciellt med Macbook Pro Rättina modellen får vi kalla den för då. Alltså, den kostar ju därefter naturligtvis, men alltså de har ju tryckt in så mycket hårdvara i en extremt tunn casing eller låda som den här laptopen har. Det är, det är fantastiskt imponerande vad de har lyckats göra. De RJ45 tror jag den heter, alltså nätverksporten eller Ethernet-porten fick ju vika på foten och även vilken andra port var de tog bort Jesper? Uh, ja, de har ingen Firewire-port på den. Så Precis. Mm. Uh, men uh, jag imponeras över deras uh, kunskap när det gäller att ta fram sådana här produkter. Och det, visst, den är dyr nu, för att det är verkligen top of the line. Hur stor, alltså, I maxmodellen, hur stor SSD-disk var det Var det 765 gigabyte SSD-disk? Ja, 756 till 765, ja det kanske... Ja men däromkring var det. Jag kan meddela att från deras standard SSD på 500 gig upp till den så får du lägga ut extra 4900 kronor Så att då, vill, då måste man verkligen vilja ha de där 250 extra gigabyten. Alltså, och jag känner ju direkt så här att för en artist som du är Jesper, att kunna ha studion på en sån här monstermaskin, alltså bara rätt den displayen. Det måste ju vattna bra i din mun att få tag på en sån. För att kunna ha alla syntar och hela Abelton som du använder att se allting på ett ställe. Jag kan även tänka på att Photoshop experter eller 3D films 3D effektskapare om man säger så, som behöver ha många reglage framme samtidigt kommer verkligen dregla över en sån här typ av enhet och så är den bärbar också och förhållandevis lätt. Vad fick vi fram till? Var det 2 tre 3 kilo för två, hela enheten? 2 kilo väger Ja, och jag menar, det, det är imponerande. Det är fruktansvärt imponerande att kunna ha en sån här powerhouse till maskin och kunna ta med sig och artistexemplet då att om du ska kollaborera med någon artist i USA så behöver du inte ha med dig din studio setup utan du tar med din laptop som är i din studio över till USA, jobbar en helg och kommer hem igen liksom. Jag mm. imponeras. Det där var den stora nyheten för mig. Um, Sen Mountain Lion. Ja, du vet, jag använder inte OSX så att det har inte mycket att säga. Ehm, känns kanske som att alltså Game Center för Mountain Lion är en oroväckande utveckling just det att de ska slå ihop eh, iOS och OSX till ett och samma om några år. Vi får se vart det bär ehm, Och Ja, iOS6 däremot, jag där var det har varit mycket uppdateringar. Ehm, Facebook-integrationen tycker jag är bra. Ehm, CiD blir bättre, fortfarande inte för oss svenskar på svenska, men vi får hoppas på att det kommer någon gång. DND uh, Mode hoppas jag är någonting som uh, Google snor sen <laughs> av Apple så att de snor åt båda hållen. Att man kan DND i Android. Det finns säkert appar som gör det i Android med tanke på att de har mer tillgång till systemet i Android, men uh, inbyggt i um, uh, Jelly Bean har varit nice Men en DND Mode. Uh, vad det står för det är Do not disturb. Du kan säga att nu sover jag i åtta timmar framöver. Chatta fuck up. Dnd typ. mm. ja, Mode är faktiskt rätt trevligt. Jag hade väl kanske önskat att den även hade stöd för att uh, slå av uh, lite radio Funktionen tycker jag att telefonen drar inte så mycket i viloläge om det inte händer något, någon aktivitet. Men att fimpa Bluetooth, uh, wifi och kanske till och med 3G om man så vill under, medan man är i DND-mode hade ju varit en trevlig feature. Men uh, det kanske kommer i iOS uh, 7, vad vet jag? Vad vet... Det, var det var även pull, pull to refresh i mailen det har satt långt inne men nu, nu är den på plats. Eh, också någonting faktiskt som eh, Samsung Galaxy S3 har inbyggt då det är väl en del av Android får man kalla det för. Det är just det att man har, kan eh, tänka efter att jag rätt, eh, lalala, att när du tittar, nej jag fick inte det stödet va? Att den håller koll på det. Att när du lyfter upp mobilen så ser den att du, att du använder den och tar ner den så stänger den av mobilen. Eller? Kameran håller koll på dina ögon om du tittar på skärmen. Mm. Och Då har den skärmen tänd så när du Tittar bort så släcker den skärmen. Någon sån feature. Jag kommer inte ihåg vad den heter men en sån funktion har den. Okej. Okay. Hade iOS också det? Nej. Nej okej. Okay. Då saknar de det. Synd för det är också en grej för många pratar ju kanske om att nu när Samsung Galaxy S3 har släppt så Tidigare Android-mobiler kanske har kämpat att nå upp till 4S standarden som iPhone introducerade, men många experter, kanske inte jag som är så inne i den här just mobilmarknaden, anser kanske att när S3 har kommit nu så har Apple nu måste bevisa att de är bäst igen nu i september. Eh, presentationer av nya iPhone, iPhone 5 misstänker man i alla fall. Det ska bli spännande. Eh, lite catch up för eh, iOS nu eller för iPhone. Sen I tror 6. jag också att iOS 6 de har hållt på en del funktioner om det är några hårdvaruspecifika features som ska vara killer när det är dags att presentera nästa iPhone. För jag antar att iPhone och iOS 6 kommer ungefär i samma veva. Och är det så att man har till exempel NFC i den så lär man ju inte prata om de funktionerna idag. Om det ändå inte går att använda så att säga. Så att det finns säkert mer i den här som, som kommer att dyka upp. Sen måste jag bara säga den här... Du, du pratade lite om Retina Macbook Pro här och jag, jag håller med dig. Det är väldigt mycket snack om, om den här skärmen, hur stor och fantastisk den är. Men jag måste ändå säga, den prestandan om de man satt den redan i grundkonfigurationen. Det är riktigt powerhouse och jag måste säga att det, det kliar o, obekvämt i fingrarna alltså. Ja, det skulle vara min sista fråga till dig Jesper. Blir det ett köp? Nej, jag tror inte det men... Alltså, sen ska vi inte bli för långrandiga här men jag ser ett grafikerproblem att sitta och jobba med pixel-by-pixel-grafik för hemsidor. Du ska liksom allting passa i pixlar. Det är svårt att sitta och jobba med 460 banners eller 468 eller... Jag vet inte vad vi har på våra... Men alltså sitta med små pixlar, hur ska man liksom jobba med det? Då får man ju ha något sånt double, pixel doubling läge för att ens kunna se vad man håller på med. Massa problem som kommer med de här höga upplösningarna. Men utveckling ska ställa lite frågor. Ja, så nu är jag nöjd. <laughs> och det recapar VVDC 2012 som var Tim Cooks eh, första VVDC och eh, ja, förra året så var det ju Steve Jobs som hörde taktpinnen. Han gick ju bort då i höstas förra året så att eh, många säger att det var Tim Cooks chans att skina och det kan man väl säga att han gjorde med den här nya Macbooken som har Retina skärm. Sätter nog en ny standard för Netbooks eller Ultrabooks som det här C segmentet kallas. Nog om det. Raskt över till Android som tydligen Microsoft har gett sig in i matchen med. Det här är, lite, det här är rörigt. Eh, eller så farligt rörigt, rörigt är det egentligen inte, men det är en otippad allians när Microsoft släpper en tasker liknande klon för Android. Ni som inte vet vad tasker är så är det att du kan automatisera delar av ditt mobila liv. Till exempel att min mobiltelefon som är, ja, den är där borta någonstans, den är tyst nu för att klockan är nämligen efter halv åtta på en tisdag och den, och den är innan klockan halv tio och då mute den telefonen för att den vet om att Tommy spelar in Du kan även göra geofencing som är rätt coolt att när jag lämnar jobbet till exempel så skickar tasker ett sms till min fästmö och säger sätt på kaffet. Jag är på väg hem eller något sånt där. Nu har jag den funktionen, men ni förstår att du kan automatisera saker utifrån events. Eh, tasker har länge fått mycket själv för att det är så extremt oan, inte oanvändbart, men konst svårt att komma in i om man inte har lite kodarhjärna om man säger så eller logik i det avseendet och då släpper alltså Microsoft en produkt som heter OnX, ON och så klamrar X. Vad det är enklast förklarat är att du skapar regler och recept på en hemsida som sedan skickas till telefonen som automatiserar telefonen. Har, har du provat i FFT? If, if this then that? funktionen att du kan eh, om jag lägger upp en bild på Facebook så kopiera bilden till Dropbox. En automatisering. Lite samma stuk som där då. Så du installerar en liten app på din telefon som heter ONX från Microsoft. Sen så kommer nästa chock. Ja, Hockey att ta kanske, men att du måste ha ett Facebook-konto för att kunna få detta att funka. Och det är ju ännu konstigare att Microsoft släpper en ganska cool produkt till Android och kräver ett Facebook-konto för inloggning. Det första kan jag förstå, men det andra. Herregud, så ett livekonto Microsoft. Så Var lite hemmakära, men det är de inte i alla fall. Um, den är i beta stadiet och har utvecklats av ett israeliskt team. Uh, Windows Phone har skrivit som frågetecken här och Shira Weinberg Winberg, uh, svarar att Androids öppenhet gör det lättare att utveckla och testa nya tjänster. Tanken är såklart att ONX även ska komma till Windows Phone och Windows 8 när produkten har mognat. Hörde ni vad jag sa? komma till Windows 8. Det vore ju fantastiskt coolt om man med OnX kan även automatisera datorn och handlingar i Windows 8. Jag kan inte komma på ett jättebra exempel här på stående fot, men om jag går utifrån jobbet med mobiltelefonen i fickan så låser den min jobbdator till exempel. När jag kommer till jobbet så låser den upp min jobbdator om det är en Windows 8 maskin. Typ åt det hållet i alla fall. Um, som exempel jag har skrivit upp här vad man kan göra att uh, vid första upplåsningen på morgonen, alltså när du klickar upp din Android mobil så kollar jag den vädret och säger till dig om du ska ta med ett paraply till jobbet idag. Uh, om man går, alltså att man rör sig i en hastighet som är snabbare än stillastående eller saktare än springande, så startar min musikspelare, eller min podcastspelare. Uh, när jag lämnar jobbet på tisdagar innan 18.00 så smsar en Jesper och jag säger att jag kommer vara hemma i tid till slashat. Några få exempel på recept och recept är såklart sociala. Du kan dela recept med kompisar så vi skulle kunna förmodligen starta en slashat grupp med slashat relaterade onexar recept eller onex recept ska vi kalla det för. Jag vet att Jesper att om tasker är någonting som kliar lite i ögat eller kliar lite i fingrarna för en iOS användare gör detta dig ännu mer sugen? På sån här funktionalitet på iOS? Absolut. Jag har ju Testat lite android lura på senare tid och jag har försökt ge mig på Task. Jag tycker Task är löjligt onödigt krångligt att, att, att sätta upp regler och sånt där. Jag hittade någon variant som heter Lama som var mycket enklare. Men, och if this then that är ju betydligt enklare att sätta upp. Det är ju verkligen det största gränssnitt jag har sett på en hemsida på länge. Att, ja. Men den sortens funktionalitet, om man kan lägga upp det på ett snyggt, enkelt sätt att göra regler. Så hade jag sett det där. Jag hade gärna velat ha det per omgående för att det är ruskigt schysst. Och, och alltså det förvånade mig lite att inte någon typ av sån här funktionalitet kom i iOS 6. Det kan vara de här hemliga sakerna som de inte utannonserar än. Men den här typen av teknik börjar bli varmans mans egendom nu. Visst tasker som vi sa var en jättetröskel liksom att komma över för att få det att funka med mest enklare grejer. Även Locale tror jag heter var lite enklare. If this then that. eller vad de har gör det ännu enklare och det här ONX gör det superenkelt att göra recept. Eh, och jag, jag, kanske är lite tidigt ute med den här tekniken att det skulle liksom andra skulle vilja ha den som inte är nördar som vi är, men ett, hoppas och tror att Apple tittar åt det här hållet och känner att hmm, någon typ av automatisering av uh, iOS är nog på sin plats till slut. Mm, jag Nej. håller med. Hoppas kan vara. Då det. Mm, Då ska vi snacka lite om eh, en av de stora nyheterna från förra veckan. LinkedIn, leaked out, skrev jag. Mm. Uh, LinkedIn är en sorts, uh, vad ska vi kalla det, Facebook för, uh, för ditt professionella liv snarare än ditt privata liv. Det är din, som, som anställd i företag eller som företagare, ett sätt att hålla kontakt, sociala kontakter inom företagsvärlden. De var redan i blåsväder innan den här nyheten läckte ut i förra veckan. Och i den här första blåsväden så gällde det att deras iOS-app, den samlade användares kalendrar och skickade över nätet i text och det var ju liksom livat redan då och då hände det som inte får hända nämligen nästa katastrof. Att 6,5 miljoner lösnord från LinkedIn-konton från deras 1,5 eller förlåt, 150 miljoner stora användarbas läckte ut på en rysk hacker-site Lösenorden var krypterade men inte tillräckligt avancerat för att förhindra dekryptering om det nu är så att du har ett lösenord som består av ett ord som kan finnas i en ordlista någonstans. Stort livat. Tommy, jag vet att du, du har ju någon sorts förkärlek till lösnordsläckor och kryptering och saltar och haschar och allt vad det heter. Salt och hash det Salt var. och hash det är där det är mm. eh, tank, det, Illa är det ju. Ja, alltså detta är ju fruktansvärt illa. Speciellt i och med att de har använt osaltade lösenord. Du kan, nämnde du det förresten? Nej, de är osaltade men de hade väl kört s... Vad oh, fan handlar det om nu? Ja, uh, 1 tror jag det var. Just precis. Eh, alltså, som så här, att problemet med SHA 1 kryptering eller MD5 kryptering som inte är saltade. Det är att eh, namnet Tommy i SHA 1 ser alltid likadant ut i krypterad sträng. Så det är ganska lätt för en ond människa att ta ett helt lexikon till exempel och SHA 1 hela lexikonet som är några miljoner ord kan jag väl tänka mig eh, och sedan jämföra de orden som finns mot existerande databas. För då ser man rätt snabbt alla de som har monkey som lösenord till exempel. Om ni förstår hur det funkar och det är, det är riktigt, riktigt, riktigt dåligt. Jag menar alltså 6,5 miljoner lösenord. Det, det är inte okej. Okay. Alltså det här får egentligen inte hända för en så pass stor sajt. Det har varit lite. Det var tydligen någon rysk hackare som även kom över. Kommer du komma till det? Esper? Jag sa att det var från en rysk att den hamnade på en rysk sajt i alla fall, men längre så gick jag inte. Men han har ju även, Personen i fråga har ju även faktiskt tagit lösenord från en annan sajt också. Mm. De tog, snodde ju från e harmony Var de inne och tog sa, samma hackergrupp eller hackerperson. Tog lösenord från e harmony Och i den här vevan så gick last.fm ut och meddelade att kanske är så att ni borde byta lösenord på den här tjänsten också. Så att Förmodligen så är det någon Zero day Exploit som någon inte vet. Alla inte var medvetna om. Kanske i SSO inloggningar eller vad det nu kan vara som gjorde att de här personerna kom över de här sajterna. Lärdomen här för alla i alla fall som lyssnar är att alltid salta lösenord. Vad det betyder är att du lägger till en unik nyckel när du skapar den här hashen från ordet Tommy som gör att det är omöjligt att få fram det ordet så länge du inte har hashen eller har det där saltet också. Um, kryptologi kan vi prata om en annan dag, men, men um, jag, jag kan tycka att det, det är väl okej. Okay. Alltså, herregud, om de skulle hacka slashat och vi inte hade MD5, det lösenord och de tar några tusen användare. Det är inte bra, men det är inte vår när, livsnäring. Detta liksom. Det är inte så att vi jobbar med detta och tjäna pengar på detta. När du är ett företag som är LinkedIn med hur många anställda som helst. Det är deras levebröd. Liksom. Det är kärnan till hela verksamheten. Det är användarna och användarkontorna. Det, det får inte läcka så här. Liksom. Det, det är verkligen inte okej. Okay. Och samma med last fem och även i e harmoni naturligtvis. Jag kan väl tycka att LinkedIn hanterar det förhållandevis bra ändå med ganska mycket transparens och var snabba ut då. Så det är ju i samma veva som vi var i höstas då att har du vet du med dig att du hade samma lösenord på LinkedIn som du hade på ditt Facebook-konto, Gmail-konto, Xbox Live-konto och så vidare. Så byt lösenord nu. Jesper, det, det hög tid att gå vidare till veckans forumtråd va? Ja, det tycker jag. Har mm. sån? Ja, det har vi ja. ja men, längst ner i, i listan. Ja, det, ja, jag har nästan missat lite. Känns som en eh, tråd för dig. Ska jag ta den då? Tycker jag. Webhotell med flera domännamn och kronjobb har jag här som rubrik. Det är nämligen som så här att vår forumgeneral Magnus Jonasson skaurar forumet varje vecka och plockar fram den mest intressanta... Inte den mest intressanta topicen utan någonting som han ganska i egen värld vill belysa på något vänster. Den här veckan är det Matachi i forumet som är på jakt efter ett webbhotell som tillåter att man kopplar flera domännamn till samma utrymme och dessutom tillåter så kallade Cron Jobs. Cron Jobs är automatiserade uppgifter kan vi kalla det för att varje timme så hämtar den hem en RSS feed till din server. Enkelt förklarat. Några alternativ har nämnts, men det finns säkert flera dussin till eh, av eh, russin att plocka den här gigantiska kakan av tillgängliga och, mm, webbhostar om vi kallar det för. Så har du en prisvärd tjänst eller är du intresserad av att få råd så hoppa in i allmänt övrigt på forum.slashat.se och häng med i den här diskussionen. Det känns som att vi ligger lite efter schemat och så ska vi skippa diskussioner runt det och bara gå vidare på nästa ämne. Tycker jag, för jag har inte så mycket att säga på det ändå faktiskt. Jag har massor, men det tar vi i forumet. Då tycker jag du tar det i forumet och alla lyssnare. Just det. Mm. Ja, det är du nu Jesper. Ja, men det är du. Ser du. Nej det var just det, jag pratade så mycket om eh, li LinkedIn. Ja du var Ann, anen, an. jag tänkte... Will he ever mm. shut up! Mm. Då kör vi en liten kurtis och det är mm. att Foursquare har uppdaterat sina mobilappar för iPhone och Android. Foursquare sq siktar kanske på var att vara lite mer på en social tjänst som ska rekommendera annat just nu. Den nya designen då som de har släppt för de här mobiltelefonerna fokuserar på att göra tjänsten mer social och göra användarna mer samspelta med varandra. Man får mycket mer rekommendationer att Jesper har varit här och du är i samma stad. Varför går inte du dit? och så vidare. Du kan även börja göra recensioner av till exempel restauranger och allt annat du checkar in på och även material Även andra recensioner alltså professionella recensioner kommer dyka upp i appen för en restaurang. Säg att du står och skriver att jag vill ha food inom en kilometer och så får du även restaurang runt omkring dig. Um, vi har pratat om detta ganska mycket och vi båda tror väl egentligen att den här typen av mobila plattformar kommer att bli väldigt, väldigt populärt i framtiden. Även med push notifications att uh, ja, går du förbi förbi till exempel Starbucks eller um, vad heter den andra. Skit man Starbucks kan vi säga och du vanligtvis köper en kaffe mellan 9 och 10 på dagen så får det plingeli pling och säger att kom in cent rabatt liksom. Du gillar kaffe och klockan är halv tio. Vi och vi gillar dig. Har vi några? Har du några funderingar på det här? Jesper? Har du provat nya Foursquare? Nej Jag har faktiskt aldrig provat Foursquare. Och Nu har det nästan gått så lång tid att det har blivit en sorts statement att jag kommer inte prova det. Jag använder Facebooks och i förlängningen då Gawalas tjänst. Men väldigt, väldigt sparsamt. Mest... Jag kommer aldrig ihåg det. Och Nej. någon enstaka gång checkar jag in när du vet i väntan på bussen. Istället för att röka så checkar jag in liksom. Alltså jag får ju faktiskt ibland frågan av folk. Varför checkar du och din fest med in liksom, på ställen? Och jag kan förklara det med det att man ligger där själv eh, en, en kall och risig jävla novemberdag liksom. Om man vill kolla på lite grejer och då är det är rätt kul att gå igenom. Vad jag har jag gjort under året? För det blir ju en kronologisk egentligen passiv dagbok över vad jag har varit. Ja, jävlar, vi var ute och seglade ja. och, och så checkar vi på restauranger med de kräftorna som smakade skit. Du vet, alltså det är kul. Alltså, det blir som en, en enkel dagbok. Varför skriver folk dagbok eller skriver en notifikation om vädret varje dag? Jo, för att det är kul att gå tillbaka och titta på det. Eh, historiskt och det är därför jag använder Foursquare och tidigare goalar som fortfarande inte har en konverter till Foursquare Bastards <gård>. ja, så, så där har i alla fall eh, min anledning till Foursquare. Ska vi skutta vidare? Tycker jag. Mm. Då ska vi prata om att SCB, eller SE-Banken, SC 2007 drog igång ett jätteprojekt. De skulle modernisera hela sin bank, rent IT-mässigt sett, både internt och externt. De skulle bygga en ny internetbank, nytt säljstöd och även standardisera alla underliggande IT-plattformar. De satt på sådär 1100 olika gamla system. Och mycket gamla stordatorsystem och sånt skulle kastas ut. Hela projektet kallades One IT Roadmap och har varit högprioriterat. Hela vägen igenom. Men, 2007, 2012, Fem år har de hållit på och nu drar SEB i bromsen här. Kostnaderna har eskalerat och så illa att det har lämnat ganska så tydliga spår i bankens bankets resultaträkning. Och då är det ändå två år kvar innan det skulle bli klart. Alla de här projekten som, som var inblandade här de gick istället ut till ordinarie IT-utvecklingsverksamheten. Och där prioriterades en ny internetbank. Och den skulle ha varit klar nu innan 2012 var slut. Men de har knappt komma igång för i april så la de även detta projektet på is. Vilket gör att 300 personer som sitter och jobbar med det här och, eh, kastas ut. Medan SEB helt enkelt ska ut, utvärdera det här på nytt. Computer Sweden har med lite oberoende källor beräknat vad den här kostnaden har blivit. Så ni scb folk där ute, vet vad det är ni betalar för. Bara själva utvecklingen av själva internetbanken har kostat redan 850 miljoner till en miljard. Och det här kommer alltså inte mynna ut i någonting. Enligt experter på det här området så verkar projektet ha varit så felaktigt från början att det fanns liksom ingen chans att det ens någonsin skulle gå i mål. Varningsklockor för det här projektet ringde redan för två år sedan här. SCBs ledningsbeslut om att allt ska göras på en gång Bidrar också det nästan... Det är nästan det stora problemet här att allting skulle göras på en gång och att det blir helt enkelt för mycket. De påstår själva nu att vi tar en paus och ser över strategin men Computer Swedens källor och påstår att det här projektet aldrig kommer att återupptas. Är du scb kund Tommy? Nej, jag är Nordea kund De de inte heller världens bästa onlinebank och då pratar jag alltså inte om användarförfarande utan egentligen om tillgängligheten av onlinebanken. Tycker den är nere till och från lite nästan lite för ofta um, som, som IT ansvarig som är min huvudsakliga näringsinkomst. Liksom vad jag jobbar med så alltså. De kunde räkna ut det här själva, att alltså, det, de drog i för lite för många trådar samtidigt. <clears throat> Att både modernisera onlinebanken internt, externt och sen ny internetbank, nya säljstöd, standardisering av underliggande it-plattformen. Herregud och 1100 gamla system. Här, börja med små saker och jobba er uppåt liksom. Sikta inte för högt. Börja bara med internetbanken. Gör den kick och sen gå vidare. Alltså, man kan göra en teoretisk plattform först och sen börja bygga runt omkring det. Eller ja, det finns många vägar att göra detta på. Jag är säker på att konsulten har gjort den bästa möjliga vägen, men jag förstår att man drar i handbromsen efter sådana här kostnader och efter sån här lång tid. Men skynda sakta liksom. Jag ska citera ett par rader här ur IDG som skriver om det. Redan för två år sedan förvånades experter eh, som ser Computer Sweden talat med över att SEB valt projekt och utvecklingsmetoden RUP istället för att jobba med mer moderna agila metoder som skrum. I kombination med en hög grad av vattenfallstänkande på strategisk nivå och brist på transparens i projektet har arbetet inte skett tillräckligt agilt. Säger det dig något? Massor! Mm. Alltså, Scrum, Scrum är väl egentligen erkänt den bästa agila utvecklingsmetoden idag för större grupper och speciellt för sådana här projekt. Och jag, nej, det verkar bara konstigt. Det verkar liksom att de Man påmin, påminns lite om hur det var 1999 liksom där man kunde bygga en hemsida för 10 miljoner och kanske ha en månadskostnad på 50 till 000 för att driva en sajt liksom. Det, lite den vibben att SEB i alla fall får ordning på ett. Och ni som är kunder och inte tycker att det är bra kan alltid byta bank. Kom ihåg det att det är inget jättejobb att byta bank idag och det kan vara en bra markering till att det här är liksom inte okej. Okay. För i slutändan så är det ju ni kunder som betalar för den här jättefadesen från SEBs sida. Jag fortsätter med mina kortisar och det är att vi får lite mer statistik från våra vänner på Twitter.com. Det är nämligen så att CEO Dick Costello Costolo heter den till de och med, eh, sa det nyligen på en eh, konferens att Twitter förutom logga har ändrat mycket av deras backend. och det behövs. För det är nämligen som så att han berättade även att, eh, det hanterar, att Twitter idag hanterar över 400 miljoner tweets per dag. Men min matteakunskap har kommit fram till att det är 4629 tweets per sekund varje dag året runt på den här tjänsten. Om man pratar storskaliga system så ska man då titta lite till hur Twitter har gjort. och där kan jag ge ett tips faktiskt för er som är utvecklare att på github.com Twitter så lägger de ut mycket av deras mysql-patchar. Ja, ni hörde rätt. De kör mysql i grund och botten um, och även en massa andra bra grejer i deras, deras olika söksystem och sånt där som indexerar tweets. Massa kul att lära sig där om man är lite är lite tekniskt belagd och kanske vill lära sig lite mer om skala som är programmet eller koden så kodspråket som de utvecklar Twitter i. Um, även lite cred, vi brukar alltid vara så här lite äh, när det handlar om experter som gissar sig till siffror. Men Data miner uh, siade redan i april om att det var 340 miljoner tweets per dag och det var ju ganska nära då 400 miljoner idag så kanske stämde ganska spot on. Så good game på data miner. För att vi pratar om siffrorna. De senaste officiella siffrorna från Twitter kom i oktober förra året eller i fjol och då var det 250 miljoner tweets per dag så att det, det har ju i princip dubblats sedan i oktober. Så det finns nog anledning till att se över sin backend där. Inte mycket att snacka om Jesper. Vi bara använder Twitter. Slashat på Twitter. Tommy nu för min del och Jesper SE för Jesper. del. Slutsatsen är väl att många använder Twitter. Ja, det är. Ja, alltså, det är också svårt det där egentligen för att. Nu ska vi inte gå in i diskussionen detta, men många kan ju tycka att Twitter man skriker in i ett stort rum liksom. Att alla pratar och ingen lyssnar. Men ja, det är det en diskussion för då Jesper Det är det. Ja. du är nu i EM tider ja. så det är ju lätt att glömma att det är ju snart över. Och att det är dock inte slutet på sportåret, det kommer ju faktiskt ett OS också från London. Och vad vore väl lite OS i modern tid om vi inte kunde gagnas av det här rent tekniskt? Det är så att The Verge rapporterar att OS kommer i stor utsträckning sändas via Youtube. NBC kommer att sända ungefär 3,5 tusen timmar video från OS på Youtube. BBC kommer att sända över 24 olika live-feeds samtidigt för hela OS, för att täcka in så många grenar som möjligt. Även internationella OS-kommittén kommer att eh, sända själva. Cirka 2200 timmar video och kommer att fokusera på att sända gratis till, de här, eh, 60, eller till 64 länder i Asien och Afrika. Och målet är att egentligen sända OS i länder som inte, där inget TV-bolag har köpt de riktiga sändningsrättigheterna. Och helt enkelt se till att folk kan eh, följa OS även om de inte har ett TV-bolag som har köpt in de här grejerna. Deras egna sändningar består av 10 kanaler som går mellan 9 på morgonen och 11 på kvällen och det är Greenwich Mean Time, alltså engelsk tid. Samt de har också en dygnet runt-kanal. Det känns väl helt i tiden att sånt här, det borde väl kanske redan ha gjorts under förra OS och förrförra OS, men att sånt här finns tillgängligt eh, över nätet för alla. Ja, Definitivt och när man pratar om alla så får vi räkna in oss svenskar och jag vill minnas att SVT Play har varit väldigt duktiga historiskt med att sända OS och sånt för oss Sverigeintresserade då redan på Play. Så det kan också vara en liten rekommendation här att eh, ja svtplay.se är en bra sajt att hänga på för att köra de flesta grejerna live där och även återin och visa gamla klipp och sånt från OS och VM och EM och annat roligt. Men absolut. High five till Google och i förlängningen då Youtube gänget på Google som faktiskt gör någonting väldigt, väldigt bra här. Det, det är ju så här man vill egentligen konsumera innehåll kan jag tycka som datanörd att med laptopen i knät eller med sin tablet eller vid datorn och menar, i mångt och mycket blir ju även tvn en dator med mediacenter och annat så att äh, helt rätt väg Jesper. Nöjd och belåten. Ja men om men. ska vi se här. Robert Scoble. Äh, vet vi alla vem det är. Och vet man inte vem det är så är det en kille som onekligen är i säng med alla i Silicon Valley i, i, i på Kalifornien i västkusten i USA. Äh, inte i säng så utan han är jag vet inte vad han jobbar med. Han är väl professionell tyckare kan jag tänka mig. Eh, han i alla fall slängde ut ett rykte på Google Plus igår om att Andrew Rubin eh, igår var i söndags för övrigt att Andrew Rubin skulle sluta på Google. Andrew Rubin är en av grundarna till Android. Google köpte ju faktiskt Android och Andy Rubin i huvudsakligen för att bygga Android i ett Google namn. Och, men ryktet var i alla fall att han skulle ägna sig åt ett annat företag som heter Cloud Car och lämna Google helt och hållet. Ander Rubin går snabbt ut och dementerar alla rykten via ett tweet. Men han också passa på att berätta lite siffror om Android och vi gillar ju siffror i showen och ni gillar siffror i förlängningen då i och med att ni lyssnar på den här showen. Så Rubin medlar nu då att det aktiveras över 900 000 nya Android-enheter per dag. Alltså, det är ju en hissnande siffra som pekar på hur stort Android har blivit. Um, matte A kommer fram här igen och då kommer jag fram till att det är uh, lite drygt 328 500 000 nya Android-enheter per år som aktiveras. Jag skriver Dafak som en liten kommentar på detta. Vad tycker du, Jesper? Det var mycket. De siffrorna går Han... ju inte att hålla uppe i allt för länge. Om man inte släpper mobiler i stil med Son play som inte uppdateras en enda gång. Då blir ju rebuy-frekvensen ganska hög. Definitivt. Det är lite som Facebook att de, man, man når en kritisk massa och sen så måste det börja falla därifrån. Man kan liksom inte ha mer medlemmar eh, eller Android-mobiler, detta avseendet. Eh, de är också. Alltså, de har ju gått ut Google flera gånger och sagt att det handlar inte om återaktiveringar på en telefon utan första gången den här unika id pingar Google och säger att I'm alive! Så loggar de det så att jag imponeras. Utan tvekan. Det nämns här i chatten också att det visar lite kontroll Google har över Android och det kan också diskuteras. Google säger ju själva som kanske lite försvarar att de vill inte ha kontroll över Android. Det är inte poängen med att släppa upp ett operativt system utan ta det och gör vad ni vill med det så länge ni stödjer appar som i förlängningen Google tjänar på. Men i alla fall siffror, siffror, siffror. Jesper? Jag tänkte jag skulle bjuda på en Mest för att jag tycker det är roligt. En android Fragmentation Visualization här i chatten. Så kan man även se att Galaxy S2 är den mest framgångsrika Android-telefonen ever. Mm. Uh, har ju faktiskt ett jätte, jättekort ämne också på siffror, jag kan beta av här innan mitt sista ämne om en liten stund. Windows 7 passerar 600 miljoner licenser. Mm. Låt dem hälsa. Och det är då sen lanseringen i oktober 2009. Det kan vara det kortaste ämnet någonsin, men jag satt och funderade lite på det här nu medan du pratade siffror om hur, hur många Android som ändå aktiveras per år om man ser till vad de aktiverar per dag. 600 miljoner sålda licenser på tre år. alltså 200 miljoner licenser, om vi bara snittar här, per år. Och om vi kollar på den globala PC-försäljningen så ligger den på ungefär 85 miljoner. Visst, det kommer ju massa datorer i företagsvärlden och den biten, men var är de här licenserna köpta någonstans? 600 miljoner? Det är ju alldeles vansinnigt många licenser. Och det är ändå utöver vad som eventuellt piratkopieras. Jag ty tycker det låter suspekt mycket. Eller jag bara eh, nego Ja, alltså nej. Alltså, jag är med dig Jesper. Hur, hur, hur räknar de? De kanske har en egen sån chart? Egen world chart hur många som bor på jorden egentligen som är dataförda. Nej, alltså det, det jag håller med dig. Det låter också väldigt, väldigt mycket. Eh, jag sitter och klurar på om det kanske kan vara. Eh, kanske alltså. En Windows-phone också, men det hade kanske inte gjort något avstamp i siffrorna. Inte jätte. Nej, alltså jag var funderar på vad kanske de räknar in molnlicenser. men jag menar, det är väl inte så många Windows 7 maskiner man snurrar upp på Amazon till exempel. Eh, nej, jag. jag jag, jag vet inte. Jag äger en licens. Tre, två, tre, Fy, fyra licenser äger jag. Fyra Windows 7-licenser? Ja. Det, det är så något. jag har. Ja, jag. for a rainy day. Så. Verkligen. Ja, ja, Nej, men alltså. då har vi just löst problemet. 85 miljoner datorer så går alla nördar och köper fyra licenser for a rainy day. Då, är, ja, men det har, ju, då har de jag har räknat ju, lågt. <laughs> det har ju att göra just här med att man köper nya laptops och då kommer det med liksom. Det är sant. Det är sant och jag antar så att, att sådana licenser är ju definitivt medräknade här. Ja, det, det måste de vara. Det finns ingen. Det finns ingen möjlighet och nubbe i chatten ska ha två licenser så att det, det är nog inte helt ovanligt att man har en eller två eller tre. För jag menar under en livslängd. <laughs> nubbe säger att han, har, han kör Linux, han har ändå två Windows 7 licenser. För man köper väl en laptop och då ingår licenser så, så wiper du den hårdisken till Oblivion och så kör du in en vettig Ubuntu-release istället. Eller Linux-release. Fyra säger han när du lyssnar här. Så att, det, siffrorna stämmer nog Jesper. Jo. Men eller ja. Fy, ja, han kanske har fyra datorer. har så så du Starcraft? Där. Kan ha. Så ja, sagt. för nu är det nämligen så du bytte ämne lite snabbt kände jag. Men det mm, blev det så. Nej, jag är med. Ja. Det är nämligen som så här att SVT har ju faktiskt visat ganska stort intresse för e-sporten under senare år. Det började med att de körde på SVT Play att bara visa lite Starcraft matcher. Starcraft 2 då ska jag säga. Sen så utvecklade de det. De hade till och med lite. Ja, tänker OS, EM, VM rapportering runt DreamHacks Starcraft 2 matcher där de sände allting i Play, hade studio och sånt där. De tar steget Ännu längre det här året och kommer sända Starcraft 2-matcher via marknätet. Alltså måndagen den 18 juni klockan 22.45 så händer någonting historiskt i världen faktiskt. Och det är att SVT2 då kommer sända finalmatcherna på Starcraft 2 direkt från DreamHack. Det är alltså det, Sverige är det andra landet i världen som gör det här efter Sydkorea om jag mina notes från fz.se är korrekt och det är ju fantastiskt imponerande att faktiskt SVT eh, tar det här steget för att alltså, det kanske också fördelen med icke, icke kommersiell tv är det att man kan vara ganska smal också i utbudet. Det kanske inte behöver attrahera alla tittare som de kör ibland och noterar jag operor på lördagskvällar på tvåan liksom. Ja, det är inte mitt intresse, men tycker du om operor och du har ett glas vin och lyssnar varje lördag så tror jag att det är jätteviktigt för dem att det ska sändas och även den här lite smalare gruppen e-sport intresserade om man ser till helheten i Sverige. Jag tycker det är briljant. Jättebra. Jag är superstolt över att mina väl investerade licenspengar går till SVT Play och SVT C satsningar på e-sport. Good game guys! Så du är inte så där jättestarkt kraft 2 e-sport, men ticklar det lite din nördfans att de visar e-sport på riktigt? Ja, alltså definitivt. Om, om, om dressyr, curling, skytte och schack är sporter så ska banne mig tv-spel också kunna gå sport i. Det är Det är helt det är rätt. Min well omsikt. said. Ja, men det var, det var bra sagt Jesper. Mm. Har du något sista litet ämne att klämma in eller? Ja, jag måste klämma in det för att det här är inte historiskt i någon annans värld, men i min värld. <laughs> För det är första gången jag naturligt i en mening eller i en diskussion överhuvudtaget får in ordet oligopol som man lärde sig i skolan som lite Jag har aldrig haft någon användning av det här ordet förrän nu. för Vi ska diskutera Western Digital och Seagate som befinner sig i en oligopolställning där de helt enkelt dominerar hårddiskbranschen så till den milda grad att vi betalar mer än vad vi egentligen borde. Och det handlar om är att vi hade ju lite översvämningar i Thailand här i höstas och de drev upp priserna på hårdiskar. för fabriker fick stänga ner, komponentbristen blev påtaglig och priserna ökade ungefär 20%. Nu har det gått ett halvår sedan det här. Men priserna har inte justerats ner trots att fabrikerna är tillbaka och rullar och det finns ingen som helst komponentbrist. Och det är då helt enkelt så att de här Seagate och Western Digital eller Hitachi och Samsung som äger de här till viss del dominerar hela den här marknaden så pass mycket att de de kan göra lite som de vill. Det är också så att analysföretaget iSupply påstår att de drar in så pass mycket mer pengar nu. Vinsten har ökat, omsättningen har ökat markant att det eventuellt kan handla om... Ja, de spekulerar väl med att det kan vara lite, en liten, form av kartellbildning här. Att de har lovat varandra att inte prispressa för att hålla uppe marginaler och vinster. Vilket är fult. Mm. Men så är, så är det krig och kärlek, Jesper. Och oligopol. Oligopol. Det var fint, fick du in det ordet i ett sammanhang. Det var bra jobbat Jesper. Mm, kanske till och med avsnittsnamnvarning på ordet så det får lite mer hangtime vad vet jag. Vi får se i eftersnacket. Jag tycker vi kör på det. Vi tar ett beslut där Jesper. In show. Det har aldrig hänt förr heller. Nej. Oligopol. Det är det nya blåa och vita och gröna. Mm. Eh, mitt sista ämne den här veckan. Eh, faktiskt ännu mera siffror. Jag vet inte vad det är med mig då. Det är jag och siffror Be den här veckan. Ja, nämligen som så här att IPv6-dagen gick ju av stapeln här i veckan och det uppmärksammades på lite olika sätt. Vi här på Slashat kommer uppmärksamma det på ett helt egna sätt. Eh, om du inte vet vad IPv6 är så ska du börja googla och förstå det där, för det är viktigt. Det är en, det är en stor en strukturell och fundamental ändring i hur internet kopplade entiteter pratar med varandra. Då blir det rörigt. Googla på det så får ni jättebra förslag. <coughs> Eller förklaringar. Ursäkta mig, lite host där känner jag. Och min, mitt vatten som jag skulle dricka, det hällde jag ut istället så att eh, jag får skylla mig själv. Eh, skål! Enligt, uh, skål på dig Jesper! Ja, du har det jag säger. Eh, Enligt CNN finns det nu och det här har jag twittrat och försökt få lite hjälp med Jesper. Men alltså... Åh oh gud vad gott det låter. Mm, jag tar en klunk för dig också. En, ja, Jesper. Eh, enligt, i, en, enligt CNN nu och i och med att IPv6 finns tillgängligt så finns det alltså 340 triljoner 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 IP-adresser tillgängliga i hela världen. Det är alltså motsvarar 340 U n UND E C I L L I O N. 340 andicillien adresser. Um, och då ska vi prata siffror. Också. Det är alltså en ökning från IPv4 som var bara uh, 79 och, och till igen. Det är alltså miljard miljard miljard. Jag förstår ju siffrorna. Det här är inte helt lätt att förstå, alltså när man pratar om Undicillion eller 340 triljoner triljoner triljoner. Så att jag ska sätta det lite i perspektiv här. Alltså, det finns fler IPv6 IP-adresser än alla stjärnor i hela universum enligt de uppskattningar som finns då. Det finns mer IPv6-adresser än celler i den mänskliga kroppen. Um, eller det finns mer <tryckning> ipv 6 adresser än Gallons of water on earth. Gallon motsvarar. Har du det i huvudet eller en gallon ja, är det? det är väl 3,8 4 liter där någonstans. Gallen 2 liter så får vi det här. En gallon är 3,7 85411. Ja, bra. Alltså ni, alltså, ni förstår att det här är en sjuhelsikes mängd ip-adresser och vi kommer klara oss till den vi börjar kolonisera andra planeter alla mass effect. Då får vi problem igen med ip-adresser. Men nu ska vi det med att ha safe med 340 undecilion adresser. Sitter du nu här och tänker Tommy och Jesper, hur kan ni inte ha koll på vad en är på svenska? Eller vad 340 triljoner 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 är? Så snälla mejla oss på slashat.se. Slashat vi vill verkligen veta vad de här siffrorna är på svenska. Jag läser ju amerikanska siffror här då. Så kan du de här konverteringarna så mejla oss är du vänlig. Tack för ordet. Mm. Har man inte hört där också, det har vi säkert pratat om tidigare, att nyhetsmedia tycker det är lite roligt att, att skrämma folk med att 'Oj, nu tar adresserna slut på internet' Har det inte varit det där snacket sedan, egentligen sedan internet blev liksom varmans egendom sådär? IPv4 håller på att ta slut, vilket jag egentligen aldrig riktigt har gjort. Men det är alltid bra att ha lite headroom, säger vi nu. Kanske de skrattar åt oss i framtiden när vi trodde att våra 40 34 Undecillion skulle räcka. Hur tänkte de? Ja, det, det är faktiskt sant. Men ja, ja, det, det här ska stå sig ett tag framöver får vi hoppas i alla fall. Ja, våran livstid får vi hoppas. Ja, Allt efter det, can't be watched for. Så. Nix, nix, nix. Däremot så kanske vi inte kommer handla om 300, 340 andecillium kronor som kommer in på ett donationskonto. Men jag ska ändå flagga en liten flagg för det till. Sista veckan på den här driven som vi varit och kallar det för. Med att få tag på nya mickar. Det, det kanske låter vettigt i podcasten i efterhand, ljudkvaliteten. Men en mick sönder, vi behöver ändå upp Gradera och det kommer göra livet mycket enklare för Jesper framför allt. Så har du en peng över, känner att ja, du har tänkt donera någon gång liksom, men nej, jag orkar inte. Så är det nu tillfället kan jag säga. Slashat.se Donera. Där finns det möjligheter att göra som så. Eh, inte så mycket mer personal i Efter showen va? Ja, det är ju social där man hittar oss våra bloggar och Twitter posts. Och ja, nu har vi Twitter-aliasen eh, här i våran live-video. Men eh, lyssnar man på audio så är det slashat.se social. Länkar till allt, gud vet vad. Och såklart forum.slashat.se där händer diskussioner och slashat.tv där händer video generellt. Både roadtrips och recensioner och alla roliga saker vi kan tänka sitta på som har någon sorts anknytning till slashat. Massa gott och blandat och även om du vill ha den kompletta upplevelsen <coughs> som vi kallar det för så kom gärna någon gång eh, 19.30 på tisdagar till live.slashat.se live .slashat eller slashat.se, går också bra. Det finns en länk där. Eh, och lyssna och var med när vi spelar detta live. Eh, ibland är det jättemycket extra värde att vara med före och efter. Ibland är det inget värde alls att vara med före och efter. Det, det, det är lite blandat beroende på teknikproblem som vi kan tänkas ha, men om du ändå spenderar några timmar i månaden eller veckan att lyssna på den här showen. Ja, månaden får det bli. I veckan blir svårt. Så herregud, kom och häng med någon gång live och häng med i chatten med alla våra goda vänner där. Eh, med de här vingliga orden Jesper, tänkte jag stänga luckan för 169 Tycker jag låter som en bra plan så gör vi om det här för 170. Det gör vi. det syns för nästa vecka tisdag 20.00. Säg så bra fint tack! Ha det gott!